Vi har så här, applådera alla som har en tatuering här inne. Applådera. Det är ändå ganska många så här. Du här, får jag fråga dig, och du också, ni två. Applådera det. Ja, vad har du för tatuering? Massa olika. Massa olika? Berätta om den första. Men jag har mycket ordspråk och grejer. Ordspråk? Ja, okej. Carpe diem. Och då? Är den med? Nej, men jag har en fågel i handen. En fågel i handen? Ja. Bättre än 10 i skogen. Ja, ja, okej. Okay. Men vadå? En fågel i handen är bättre än 10 i skogen? Ja. Det är så att du för djur i fångenskap. Ja, precis. Jobbar du på zoo eller så här, kolmården? Nej, det är inte det. Okej, okay, så fågel i handen. Var det den första? Nej, det var väl någon sladdrig stjärna på ryggen. En sladdrig stjärna på ryggen? Var det beställningen? Kan jag få en alltså, sladdrig ska se ut hur som helst? Var gärna full. För nu ska du få en sladdrig stjärna på ryggen. Nej, vad är anledningen då till att du ville ha en stjärna på ryggen? Nej, men jag har ingen aning. Du har ingen aning? Nej, jag vet inte. Men det kommer ju vara kvar alltid. Ja, men är man ung så har man väl inte såna referenser, tänker jag. Man har inte referensen att den kommer vara kvar alltid. När man förstår inte tatueringar hur det funkar. Vad, tror du att det var en gnuggis? Och sen måste du ändå, fan den går inte av, ändå, fågel i handen. Kan jag få också en fråga? Nej, förlåt. Det jag vill ska inte gå på dig mer. Men vad har du fler för? 17 gubbar. 17 gubbar? På? På låret. På låret? Varför? S i rockarmen. Har du ett S i rockarmen också? Ja, det är fantastiskt. Väldigt bra.